I det här avsnittet ska vi bekanta oss med de tre stora reaktorhaverierna som har inträffat inom civil kärnkraft. De här tre haverierna fick en enorm betydelse för dels reaktorsäkerhetsarbetet i världen, men dels också för allmänhetens inställning till kärnkraften. Vi ska även ta oss en titt på hur framtiden kan gestalta sig för kärnkraften, både i Sverige och internationellt. Den 28 mars 1979 inträffade en reaktorolycka i reaktor 2 vid kärnkraftverket Three Mile Island utanför Harrisburg i USA. Bidragande till olyckan var brister i kontrollrumsutformningen som gjorde att reaktoroperatörerna inte kunde observera att ett antal ventiler stod i ett felaktigt läge. Detta ledde till att kylvatten strömmade ut ur reaktorn Sammanfattningsvis innebar frånvaron av kylvatten att omfattande bränsleskador inträffade och delar av bränslet smälte. Och en stor mängd radioaktiva ämnen frigjordes från det skadade bränslet men när de här ämnena fastnade och fångades upp i reaktorns inneslutning och endast små mängder kom ut i omgivningen. Olyckan hade mycket små radiologiska effekter på omgivningen och inga hälsoeffekter relaterade till olyckans radiologiska utsläpp har kunnat fastställas. Den 26 april 1986 havererade en av reaktorerna vid kärnkraftverket i Tjernobyl utanför staden Pripyat i dåvarande Sovjetunionen. Kärnkraftverket i Tjernobyl hade fyra reaktorer av typen RBMK, en konstruktion som av säkerhetsskäl inte har funnits i västvärlden. Olycksförloppet inleddes med att reaktor 4 skulle stängas av för översyn och i samband med att reaktoreffekten drogs ned planerades ett prov. På kvällen den 26 april påbörjades nedgången genom att effekten successivt drogs ned till cirka 50 procent. Och därefter gavs order om att effekten skulle stanna där. Och dessa order uppenbarligen har givits av politiska skäl. Senare på kvällen fortsatte dock en mycket snabb effektnedgång, som vilket ledde till att andelen av det xenon som bildas i reaktorn ökade. Xenon har egenskapen att absorbera de neutroner som håller igång reaktorn, vilket innebar att reaktoreffekten sjönk till cirka 1 av full effekt, istället för planerade 30 Helt emot reglerna drog man ut nästan alla styrstavar helt för att få upp effekten, och reaktorn var nu i ett mycket instabilt läge. Genom ett antal manövrar som man inte får göras på en RBMK-reaktor i detta tillstånd skapades en ökad ångbildning i reaktorn. I den här reaktortypen leder detta till ökande effekt som i sin tur leder till än mer ökande ångbildning och man får ett accelererande förlopp. Efter cirka 35 sekunder hamnade reaktorn i så kallad prompt kriticitet och man tappade helt kontrollen över situationen. Man har uppskattat att den maximala effekten under förloppet var 480 gånger reaktorns normala effekt innan den sjönk. Eftersom det förekommer överdrivna siffror om hur många som fick sätta livet till i denna olycka kan det vara värde att redovisa vad vi faktiskt vet. Inom några månader efter olyckan avled cirka 30 personer, alla räddningsarbetare. Ytterligare cirka 135 räddningsarbetare drabbades av strålsjuka. Flera har senare avlidit men dödsorsakerna har varierat och det har inte klarlagts att dessa har dött av strålskador. 1900 fall över det normala av sköldkörtelcancer har konstaterats hos barn som utsatts för stråldosen från radioaktivt jod och dessa har cirka 10 dött. Det finns för övrigt inget som tyder på ökad dödlighet i andra cancerformer som följd av att man utsatts för strålningen. Det finns heller inga cancerfall i Sverige där orsaken kan härledas till olyckan. Kärnkraftverket Daiichi, kraftverk 1 i Fukushima i Japan hade före olyckan år 2011 sex reaktorer i drift och var därmed ett utav världens största kärnkraftverk. Olycksförloppet började med att ett kraftigt jordskalv inträffade i havet utanför den japanska kusten strax före klockan 15 japansk tid den 11 mars 2011. De japanska kärnkraftverken konstruerade för att klara jordskalv, men den tsunamivåg som kom 45 minuter efter jordskalvet var den högsta som någonsin har registrerats i Japan och den bortom mot 15 meter höga vågen kunde forcera skyddsvallarna. Både den ordinarie elförsörjningen och reservkraften för reaktorerna 1-4 slogs ut och därmed fungerade heller inte den nödvändiga kylning, kylningen av reaktorhärdarna. Bortfallet av kylvatten ledde så småningom till härdsmälter och vätgasexplosioner som förstörde reaktorbyggnaderna och att använt kärnbränsle som förvarades i bassängerna blottlades för omgivningen. Just vätgasexplosionerna förvärrade konsekvenserna avsevärt och det bör i det här sammanhanget noteras att reaktorerna i Japan inte var utrustade med den typen utav tryckavlastningssystem som de svenska reaktorerna har. Utsläppen från olyckan blev trots allt begränsade och ingen har hittills dött av strålningsrelaterade orsaker. Ingen på kraftverket eller i räddningsstyrkan har heller fått akuta strålskador. Uppfattningen är den också att inga cancerfall nu eller framöver kan härledas direkt till olyckan. Som förhoppningsvis har framgått av det här kursavsnittet så har kärnkraften en lång och brokig historia. Men syftet med kärnkraften har varit och är fortfarande att kunna förse välfärdssamhället med stora mängder planerbar energi och detta med minimal miljö och klimatpåverkan. Dessa aspekter har blivit allt mer viktiga i en tid där människans påverkan på klimatet är i fokus och där skapandet av globalt välfärdssamhälle är högprioriterat. Därför har allt fler länder i världen startat nya kärnkraftsprogram och flera av dessa har startats i utvecklingsländer som till exempel Kenya, Bangladesh, Indien, Senegal, Nigeria för att nämna några. I somliga mer mogna kärnkraftsländer ersätts idag gamla reaktorer med nya. I Ryssland och Kina sker en forcering av kärnkraftsutbyggnaden medan man i andra länder, som till exempel i Tyskland, avser att lägga ner sin kärnkraft. Bilden är alltså splittrad för närvarande och framtiden får utvisa vilken roll kärnkraften kommer att få spela i det globala perspektivet. Men i de politiska överväganden som nu görs för hur länder kan energiförsörja sig på så måste då för och nackdelar mellan de olika tekniker som står oss till förfogande noga analyseras. Kärnkraften har otvivelaktiga fördelar jämfört med annan teknik och har trots haverierna som redogjorts för här visat sig synnerligen pålitlig. Den samlade drifttiden för världens kraftproducerande reaktorer är i dagsläget ungefär 18 000 år. Under den tiden har tre stora haverier inträffat med i storleksordningen 100 bekräftat döda som följd. Trots detta frammanas ofta en bild av en osäker teknik med inbyggda tekniska problem där till exempel avfallshantering framställs som ett stort problem. De långa tider som använt kärnbränsle måste förvaras åtskilt från omgivningen kan upplevas som osäkert och kanske till och med skrämmande. Men detta kan och bör sättas i relation till de väsentligt större mängder av annat höggiftigt avfall som mänskligheten genererar världen över och med oändlig halveringstid och som beklagligtvis kanske inte heller hanteras med samma omsorg som kärnkraftens använda bränsle. Frågan man kan ställa sig i sammanhanget är, hur använt är det använda kärnbränslet egentligen då? I avsnittet framtida kärnenergisystem ska vi bland annat ta oss en titt på ett kärnkraftssystem som i många avseenden drastiskt skiljer sig från det som vi idag använder. Och som faktiskt var basen för den första kraftproducerande reaktorn i världen, EB-1, EBR1. Även om just denna reaktor den 20 december 1952 endast kunde försörja fyra 200 watts glödlampor. Vi ska visa hur detta kärnkraftssystem möjliggör att driva kärnkraftverk i tusentals år endast med bränsle tillverkad med hjälp av avancerad återvinning av dagens använda kärnbränsle. Dessutom får avfallet som genereras med denna teknologi betydligt gynnsammare egenskaper ur ett fly, ö, slutförvarsperspektiv. Så vi ska kort och gott prata om fjärde generationens kärnkraftssystem.